Vi tar sportsbetting in i framtiden. Hypers Tech Team har utvecklat en egen spritty ny bettingplattform. Navigeringen, 10 poäng. Bettbilden, 10 poäng. Och oddsen är hypade till max. Upplev vår Next Gen Sportsbook. Ladda ner Hyper-appen idag och känn skillnaden. Precis, den här vignetten innebär att det är dags för hockeymorgon denna tisdag, där vi idag då har, som vi alltid har, intressanta människor med oss på länk. Och minst lika intressanta människor även i studion. Lite manfall, så jag är extra glad att du är här, Johanna, och du, Thomas. Välkomna hit. Mycket airtime till oss idag, Peppe. Ja, gud vad härligt. Mm. Mm. Ja, ni har vässat munlädret, eller? Absolut. Ja, det är väl härligt. Alltid uppvärmt. Kollar ni på Idrottsgalan? Sådana där gala personer? Ja, men jag gjorde faktiskt det. Jag tycker Idrottsgalan är rätt härlig. Men jag vet inte riktigt. Min inbjudan kom bort i posten. Så jag kollar från soffan. Mm. Men jag tycker den är härlig. Vad tycker du? Jag såg den delvis, men jag har jobbat på några idrottsgalor och följt dem under åren. Jag är kanske ingen riktig gala människa. Kanske inte älskar att stå på den där röda mattan och intervjua kändisar i smoking. Men jag tycker att det är bra att den finns. Den är viktig för liksom vår kultur och vår sporthistoria, tycker jag. Att minnas och bevaka de stora som vi har. Mm. Ja, verkligen. Och så lyfter man liksom fina initiativ som till exempel går Hej Främling eller Viggo Foundation, som får liksom verkligen jättemycket airtime då också och får uppmärksamma. Så det är toppen. Eller Svennis var ju perfekt också. Mm. Jättefin hyllning. Absolut. På tal om priserna då, Erik Karlsson exempelvis vann ju ingenting. Är känslan att det är kanske individuella idrotter / prestationer som nästan alltid går före en lagidrott? Ja, det är en väldigt liksom icke-objektiva känslan. Men ja, årets lag utses ju ändå, och jag tror ändå att lagidrottare liksom har varit nominerade genom åren. Men det kanske är lättare att liksom lyfta ut en enskild prestation istället för att lyfta ut en enskild person ur ett lag som har presterat bra. Men där får man ju då, Järnpriset röstas ju fram av folket, och de andra priserna är ju liksom en grupp som utses, så det är ju två lite olika saker. Järnpriset blir ju, nu var det ju en kvinna som stod mot två män på slutet där, då kanske lättare kanske att man röstar på kvinnan. Det var ju också någon kupp av ridsporten för några år sedan när någon ryttare vann där också, och så vidare. Så att Järnpriset tycker man får ta lite med nypa salt. Mm. Har du själv suttit med i såna här olika jurygrupper för diverse priser? Ja, jag sitter med en del SHL-jurys och en del hockeysvenska jurys. Men då röstar man ju på nätet. Man sitter ju aldrig och diskuterar egentligen i en grupp, 7-8 människor, vem tycker vi är bäst back. Utan det blir en jätteomröstning. Det är ju tråkigt, för man har ju någon sån här bild framför sig att man ska sitta i någon så här lite halvrökig källare, dricka något kast rödvin och bara så här stöta och blöta fram namnen. Man stänger in sig i en vecka liksom. Så funkar det ju lite med Guldbollen. Då träffas ju folk uppe på Aftonbladets redaktion och kommer in där och sitter i konferenssal. Och sen, nu är det klart. Då kommer in lite trevligt kaffe kanske och med lite tilltugg. Mm, härligt. Nu var ju galan igår på Friends Arena. Den heter ju fortfarande innan den bytte namn till en frukt. Det är ju Strawberry Fields. Ja, det hade fan varit snyggt. Det kanske var varumärkesskyddat i och för sig, men ja. Strawberry Arena är... Ja, det går att diskuteras. Ja, det går att diskutera. Ja. Hade du velat haft någon annan frukt? Om det ändå måste vara frukttema. Jag ogillar ju starkt alla frukter. Så att nej. Hur många år är avtalet på, du som har stenkoll på Friends? Ja, du. Alltså på Friends menar du? Ja. Ja, det går väl ut nu här, ja, men jag tänker i januari. På Strawberry nu alltså. För jag undrar hur många år det kommer ta innan man... Jag menar, säger man Avicii om Avicii eller säger man Globen? Mm, fram till sommaren fick jag höra, nu heter den ju Friends, sen blir det ju Strawberry. Jag vet inte om det känns som att det är 5 eller 10 år. Jag tror det är rätt långa om dagen. Jag tror det måste ta lång tid innan man vänjer sig i alla fall. Och för att svara på den andra frågan, nej, jag har nog aldrig hört någon säga att man ska ta sig till Avicii istället för Globen. För Globen är så, det är så fastankrat i folks huvuden. Än mindre Ericsson Globe. Det har definitivt ingen innan 8 öl sagt. Nej, vi pratade faktiskt om typ så att, ja men döper om arenorna, men, och Globen heter ju tunnelbanestationen. Tror ni någonsin att de skulle byta namn på typ Solna station till Strawberry Arena eller Globen till Avicii Station? Avicii Arena Station. Ja, alltså så här, SL behöver ju pengar. Så att, varför inte börja med att sälja ut stationsnamnen hellre än arenanamnen? Det hade man ju skitit fullständigt i. Men snacka om att öppna upp en dörr.
Vad kommer de byta namn på då, till typ Rådmansgatan? Ja, det kan ju bli beroende på vad som ligger där. Det ligger ju bara en massa sådana här bröd och salt. Det får bara heta bröd och salt. Går ni av här så har ni 10 bröd och salt eller liknande. Lika bra ska jag säga, så inte någon blir arg. Lika bra kaféer med kanelbullar. Och varför frågar jag om det här? Jo, för att galan har ju tidigare då varit på Globen. Och Globen ska ju nu renoveras. Vi fick ju precis se derbyt mellan Djurgården och AIK söndag, som då inte spelades på Globen utan gick på Hovet. Och nu ska Globen renoveras för 700 miljoner riksdaler. Alla som vet om renoveringen i Stockholm vet ju om att det kommer inte stanna på det här. Nej. Det kommer bli betydligt dyrare. Absolut. Och vad ska hända då? Har ni insyn i det här? Här ser vi lite bilder. 2025 till ishockey-VM är ju då målet. Jag är först och främst orolig för det. Att man har ett stort event som är deadline och ska göra en stor ombyggnation. Det kanske är bra för att man får lite eld i baken. Vi ser lite andra större ombyggnationer i vår kära huvudstad som inte ens är i närheten av att vara klara. Så jag tänker mest på dem. Då ska bara folk flytta in där och bo där som deadline. Men det är lugnt. Nej, men jag tänkte typ på så här Slussen och infarten som ligger nära den här studion. Den har de hållit på med sedan 70-talet. Men här ser vi bilder i alla fall på det som ska bli nya Globen / Avicii. Och flyttbart tak är väl någonting som jag ändå stannar till vid som en bra idé. Absolut. Jag försökte få fram material till att skriva artiklar i höstas. Jagade både arkitektbyrån där och de som ska utföra byggnationen. Men det fanns oerhört lite visionsbilder. Det gjorde mig lite förvånad när man ska börja nu. För att, jag menar, man vill ha filmer, du vill ha hur mycket som helst. Hur blir det vår nya nationalarena för ishockey? Men den här bilden är ju en delvis sanning. Som jag har förstått det så ska ju läktarna vara lite svävande, alltså lite så här gondolaktiga. Och sen ser vi att de har stolar hela vägen ner till sargen. En annan bra förändring. Ja. Men det viktiga är ju det här flyttbara taket, så att när, får jag vara elak nu eller? Ja, bra. När AIK spelar så trycker man ner taket väldigt lågt. Och när Djurgården spelar så kan man ha taket lite högre då, så att säga. Vi får väl se i vilka divisioner respektive lag ligger i. Vi ska alldeles strax just prata med en AIK-are. Men lite kort, vad tror ni att det blir ett lyft för Djurgården och AIK att få det här som permanent hemmaborg från och med då säsongen 25-26? Alltså jag tycker fortfarande det är tråkigt att Hovet ska väck, men det tror jag absolut. Alltså det är klart att det verkar som en bra lösning och att det blir en mer kommersiell liksom multi-eventarena. Och, ja, de kommer säkert kunna bygga mycket bra matcher kring det där. Men man förstår så ska ljudet bli helt magiskt för att det ska vara upp till liksom 2024 eller 2025 klass för konserter och så vidare. Liksom. Mm, och kanske låser den här gången när man faktiskt ser pucken. Ja, man slipper ha en kikare som med sig då. Mm. Härligt. Ni som är med oss live och ser bild ser väl också att vi har Tobias Norman med oss, målvakten i AIK som i söndags spikade igen mot Djurgården. Först och främst, god morgon Tobias och välkommen hit till Hockeymorgon. Hur är läget med dig? Tack så jättemycket. Det var lättare att gå upp idag med en vinst i bagaget, så det känns jättebra. Härligt. Du, var det verkligen lättare att gå upp? Man fick ju lite intrycket av att rätt många i laget gick ut och partade i och med att Anton ändå gav er ledigt. Är det några som är bakfulla, tror du? Ja, vi får se då när vi har samling klockan 11 här, så vi får se hur läget är. Men jag tror det är lugnt. Själv så stannade jag hemma. Vi har ett tight schema framöver med många tuffa matcher, så det gäller att vi är smarta, för det, vinsten i söndag spelar ingen roll nu. Nu är det nya tag och matchen på onsdag är lika viktig. Känslan då att spela ett sånt här derby, för det var ju speciellt med tanke på att inga av AIKs supportrar släpptes in. Var det lite, jag som såg matchen på tv fick lite intrycket av att det var liksom AIK mot resten av världen känslan. Var det också liksom eran känsla i gruppen att det är bara vi här inne som håller på oss? Ja, men exakt. Vi pratade lite om det före matchen, att nu är det oss mot världen och det är ingen där inne på Hovet som önskar oss någonting väl. Men vi vet att vi har mycket stöd utanför Hovet och att vi har grymma fans som följer oss från hela Sverige. Så, men jag tycker vi hanterade det bra och det kändes mer som att det var jobbigt för Djurgården att liksom ha den här, nu måste vi underhålla och vi måste liksom visa upp oss på vår publik. Vi skulle bara ut och förstöra liksom och ta 3 poäng, samma hur det såg ut. Så det, jag tycker vi
hanterade det jättebra. Mm, du höll ju också nollan, så jag kan tänka mig att du är nöjd med din egen prestation. Och du har ju, både du och Anton har ju delat på liksom målvaktsbaden under säsongen, och sen har du varit i Färjestad en sväng. Vad tycker du själv om liksom din säsong från start tills idag? Nej, men jag tycker det har gått jättebra. Det var en omställning i försäsongen där, men alltså rent resultatmässigt för mig i matcherna tyckte jag det var lite mer svajigt och liksom, jag hade lite svårt att hitta min nivå tycker jag, men träningarna kändes jättebra och jag fortsatte att gnugga på. Och när serien började jag få lite mer förtroende också och fick liksom växa in i den när han blev skadad i början där, och sen då hade jag liksom bevisat att jag kan spela på den här nivån, så nu gäller det bara att göra det varje dag. Och det är någonting jag jobbar med fortfarande, men jag är jättenöjd med hösten. Spelar ett grymt bra lag med grym publik och vi har bra tränare. Vi har allting som behövs för att bli framgångsrik. Så jättenöjd med hösten, men hoppas att vi kan växla upp allihopa nu på våren. Vi såg en bild på din målvaktsmask där. Vad är det för stilig herre du har där på baksidan av hjälmen? Det är min kära farfar som har varit en stor förebild för mig hela livet. Han gick bort nu i somras efter många år med kamp mot sjukdomar och sådana grejer, men han är liksom en sån människa som aldrig har gnällt över någonting och bara tänker på alla andra framför sig själv, och jag har haft han på masken de senaste 2 åren tror jag, så han fick sett att jag hade han på masken i fjol i alla fall, så det betyder jättemycket för mig. Vad hade han sagt att han fått vara med om din nolla här i Stockholms derby, tror du? Nej, det vet jag inte. Han hade väl blivit jätteglad och kramat om mig kanske. Jag vet inte. Men han var ganska duktig på att dölja sina känslor. Men jag tror han hade varit stolt över mig i söndags. Fint. Jag tänker också, Tobias, på din utlåning till Färjestad. Hur är det som målvakt att liksom kasta sig in en sån miljö? Det är en division upp till SHL. Det är nya lagkamrater, nya backar som ska hjälpa dig. Vad tyckte du om den tiden? Men det var en jätterolig vecka. Alla har en dröm om att spela i SHL. Och det blev lite extra speciellt för mig eftersom att jag gick in dörrarna i Löfbergs när jag var 15 år och skulle börja på hockeygymnasiet och liksom drömde om att få stå där en dag framför Färjestad-publiken i ett slutsålt Löfbergs arena. Och sen plötsligt så stod man där i halsduksmatch, slutsålt mellandagarna liksom. Så det var jättestort för mig. Det var faktiskt flera i laget som jag hade spelat med innan också, och ledarstaben och materialer och sånt var ju nästan identisk när jag var där, så det var många bekanta ansikten, så det var en jätterolig vecka och en stor upplevelse. Ja, det låter inte som att det var liksom en helt ny miljö då, det kanske underlättade såklart lite för dig, Tobias. Jag tänker på, kan du liksom reflektera lite kring skillnaderna då mellan SHL och Hockeyallsvenskan? Vad skulle du säga om det? Nej, men det är klart det är skillnad. Jag tycker trafiken var det största grejen, att det var mycket mer kroppar på mål och de var duktigare på att liksom använda trafiken på ett bra sätt. Sen är det såklart passningar och sånt sitter på bladet nästan varje gång i alla fall, så tempot blir lite högre. Det är lite mer publik, lite mer mediatryck. Men annars tyckte jag inte det var någon sån jättestor skillnad egentligen. Det är ju också bättre spelare som man har runt sig liksom, så man vet att alla gör sitt jobb och man kan liksom fokusera på sina grejer. Så det underlättade ju såklart att man verkligen kan lita på dem man har runt sig, och det är liksom, ja, bland världens bästa hockeyspelare man spelar liksom, så det var största skillnaden skulle jag säga. Jag känner ett par gamla målvakter som har spelat i SHL, Hockeyallsvenskan och Division 1. De flesta av dem säger att i exempelvis Hockeyallsvenskan och Division 1 jämfört med SHL så kan det vara lite svårare som målvakt, för att det händer mer konstiga saker. Alltså att det är mer oförutsägbart, att i Division 1 eller Hockeyallsvenskan så kan en jävel bara helt plötsligt dyka upp och skjuta ett slagskott från en vinkel som inte finns, eller att man chansar mer. I SHL så kanske det är lite enklare att läsa spelet. Förstår du lite frågan här, Tobias?
Ja, exakt. Det är lite det jag tänkte på också, att, att det blir väldigt uppstyrt i SHL, att liksom, man har sin gubbe och det är, liksom, det är inte så oförutsägbart. Liksom. Så det är en skillnad såklart. Sen är det också duktigare spelare liksom, som kanske ser den här passningen som man kanske inte ser i hockeyallsvenskan. Så det är en fin balansgång det där. Men du pratar ju nu väldigt gott liksom om AIK, eller det här årets upplaga av AIK. AIK har kommit från några säsonger där man inte riktigt har lyckats med det man vill göra. Vad tror du om era chanser i år och vad är det som gör AIK till bra liksom, i dina ögon? Jag tycker vi har alla ingredienser egentligen. Vi har ett bra målvaktspar, vi har bra backar, vi har skickliga forwards som kan göra mål och som kan göra skitjobbet. Liksom. Vi har bra ledare med mycket erfarenhet och vi har en grym publik i ryggen. Så jag tycker vi har egentligen allt som krävs för att gå upp. Sen gäller det att vi tajtar till det defensivt lite extra nu på våren. Jag tycker att offensivt så har vi har alla vapen i världen. Liksom. Vi kommer få chanser, vi kommer göra mål, men det gäller att vi får ordning på det defensiva, för då kommer vi inte att bli riktigt jobbiga att möta i slutspel. Du nämnde ju målvaktsparet, du och Bibo, för dig själv då. Hur viktigt är det med bra siffror, bra statistik? Du toppar ju faktiskt hela Hockeyallsvenskans målvaktsliga just nu med dina 18 matcher och nästan 93%. Kollar man någonting på det? Jag hörde ändå att du sa i intervjun att vi kan lika gärna vinna med 6-5. Jag tänker väl ändå att hålla nollan och vinna är väl ändå lite skönare. Ja, naturligtvis är det roligare liksom, men som jag sa, derby, och då spelar det ingen roll vad resultatet blir, då vill man bara vinna och ta 3 poäng, och det är lite den mentaliteten jag tycker vi ska ha nu framöver också, att så länge vi vinner och tar 3 poäng så ska vi vara glada. Det spelar inte någon roll om jag står i en jättematch med 50 skott och släpper en puck och så torskar vi 1-0 liksom, då vill jag hellre släppa 5 och vinna 3 poäng. Så det är, om alla kan ha den mentaliteten framöver så tror jag det kommer bli bra. Utan att vi ska släppa in en massa mål, men att vi ska ha fokus på att laget ska vinna och göra det som är bäst på laget. Och nu, AIK-Djurgården är ju en otroligt liksom, viktig match, inte minst för supportrar men även liksom, för spelare i laget. Hur tycker du att liksom, vissa spelare i laget, och du får gärna nämna vilka, har lyckats förmedla liksom, den betydelsen till dig som är ny spelare? Har det liksom... Har du förstått från början hur viktigt det är med ett Stockholmsderby och på vilket sätt och vilka liksom spelare har varit ledande i det? Men personligen så har jag följt svensk hockey ganska mycket och jag kollade på alla derbyn som var i fjol också. Det är inte svårt att fatta vad det är för rivalitet mellan lagen. Och det är liksom, bara att vi delar samma rink och träningstider gör ju att man... Det triggar lite extra liksom. Så, men det är klart... Ingeberg, Nord, Norin, Windlert. Det är liksom de här riktiga AIK-arna från början som liksom tar tag i det lite extra. Men alla fattar att det här är en match som vi ska vinna. Och du märker det på publiken också, att om det närmar sig derby så börjar folk liksom, just ska ni ta Djurgården liksom. Så det märker man från överallt. Så det var jättekul att vi har lyckats ta dem 2 gånger nu. Avslutningsvis då, enligt Elite Prospect står du noterat för en landskamp för Norge. Då undrar man ju när nästa chans kommer. Hur bra målvakter har Norge om du inte får spela mer i norska landslaget? Nej, men vi har jättebra målvakter faktiskt. Det är ju Henrik Haukeland som är nettan, som spelar i Tyskland. Blev årets målvakt där i fjol. Sen har vi Arntzen som spelar i Örebro i SHL och varit där flera säsonger som tvåa. Och så... Den tredje platsen är ju ganska öppen. Vi har många skickliga målvakter som spelar utomlands och i den norska ligan. Så det gäller att leverera och ta chansen när man får den. För det är hård konkurrens om platserna. Och om det blir slutspel med Gnaget då. Tar du och vill du ha Djurgården redan i kvartsfinalen? Ja, gärna. Det hade blivit fest. Så vi är klara för oavsett vem vi möter. Men Djurgården är ett jättebra lag och om vi ska gå hela vägen så måste vi säkert igenom dem också. Så då kan vi gärna börja i kvartsfinalen.
Härligt Tobias, stort tack för att du tog dig tid att vara med i Hockeymorgon, och en fortsatt trevlig morgon och lycka till imorgon mot Kalmar. Tack detsamma. Det var Tobias Norman, det AIKs målvaktshjälte får man väl ändå säga, som spikade igen då mot Djurgården och ska väl kanske ha möjlighet att göra igen mot Kalmar imorgon då AIK också ska hylla Christian Sandberg. Mm. Mm. Det är ju gratismatch. Innebär att det är helt gratis eller vadå? Eller jag har inte... Ja, sponsorer går in och betalar. Så ibland kan det vara en kronas match och ibland gratis match. Ja. Men ja, sponsorer täcker upp biljettkostnaderna. Men ja, inga privatpersoner betalar i alla fall. Så det verkar som att det blir helt slutsålt. Så det ska bli väldigt kul att se Sampa hyllas då. Välförtjänt. Ja, det är definitivt välförtjänt. Mm. Vad säger du Thomas om AIK? Finns det någon möjlighet? Jag tänker på AIK lite som en dark horse. Att de tar ju poäng också när de är riktigt, riktigt dåliga. Vilket jag tycker är den största styrkan med AIK. Jag tycker att de slår topplagen också. Nu vet jag har ingen statistik mot hos Brynäs som känns som att det är laget att slå i år. Slog de hemma, men ja. Torska borta. AIK har alla möjligheter som helst. Jag tycker de ser jättestarka ut och det verkar ett härligt go i laget. Och så är det ju också sista säsongen med den här gruppen. Anton nu verkar ju lämna. Sånt där kan skapa liksom, ja men nu kör vi, nu har vi chansen. Två bra målvakter, jag älskar hans efternamn eftersom han kommer från Norge också. Liksom. Vilken trevlig artig kille det var. Fick nästan gåshud när man såg honom. Liksom. Fantastisk karaktär ser ut som. Bra att man ser hela... powerplay plus en uppställning eller? Det bjuder han på. Ja, verkligen. Han har varit lite frikost här i media och även hos oss när han var med för ett tag sedan. Vad tror du, vad kommer krävas? Alltså det måste ju finnas någonting ändå i AIK-spel som alltså måste upp någon nivå till för att gå ändå hela vägen. Ja, vi såg, det var Norman inne på här lite grann, att de är kanske som mest svaga defensivt, och i början av säsongen såg det faktiskt riktigt dåligt ut stundtals, alltså att man var så pass offensiva att man släppte till liksom chans på chans på chans i ganska liksom slarviga omställningar, och även spelet i egen zon ser bra ut, men jag tror man måste liksom orka, ja men ta smarta beslut, byta i rätt lägen, se till att liksom verkligen hålla det tajt. Men annars, de har ju otroligt mycket målskyttar. Med lite brassla för Konto som nu verkar vara skadad. Han är ändå liksom en poängspelare. Men det är många som kan ju mål. Mayoni är också skadad. Men där det kanske väl bättre ut än befarat då. Sen har ju AIK ett väldigt starkt powerplay. Jag tänkte lite på det han sa om Djurgården där, att AIK på något sätt utnyttjade att de såg rädda ut. Ja. Ja, men att det var, vi måste spela för liksom alla här inne håller på oss. Vi måste bjuda till lite grann. AIK kommer ju hamna i den sitsen alldeles snart. För då är det AIK som har sitt hemmaderby. Men AIK men också, är alltid lite lillebror. Jag tror man kan leva lite på den grejen. Så är det ju. Att, och sen är det nu en speciell match. Det var ju inga AIK-supportrar, det var ju bara Djurgårdssupportrar. Jag minns sant att veta hur han upplevde liksom det här att tystnaden när de gjorde mål. För det var ju alltid ett vrål när bortdraget gjorde mål på ett Stockholmsderby. Men jag tror man kan leva lite på lillebrorsgrejen att det är Djurgården som har pressen på sig. Men Djurgården har en otrolig press på sig. Nu är Kryger bort också. Jag vill se det här Djurgården när Kryger är tillbaka. Det var det jag tänkte säga, Thomas, att just det känns lite valpigt i Djurgården. Även om några av deras juniorer gjorde liksom sitt yttersta för att smälla på och kasta sig in i varenda duell. Så jag saknade liksom den där tyngden som jag alltid förknippar med Djurgården. Men när vill man ha Djurgården och AIK i slutspelet då? Vill man ha den i kvarten eller vill man ha den i finalen? Finalen, självklart. Men, ja. Då vill man inte ha Djurgården Brynäs i finalen? Nej, absolut inte. Det sitter ju helt fel. Nej, men Djurgården. Jo, men det är klart att Brynäs är ju klassiker. Ja. Men, tänk er Djurgården Brynäs i en hockeyallsvensk final och så får vi Skellefteå och Växjö i en SHL-final. Vad väljer ni att kika på? Inget. Djurgården, definitivt Djurgården Brynäs skulle jag välja att kika på. Jag tycker alltid att de hockeyallsvenska finalerna är, jag menar, att de kittlar till lite mer än, för mig i alla fall, än vad en SHL-final gör. Men det är klart, AIK och Djurgården i en kvart eller en semi, det hade ju smält högt också. Det är synd att inte matcherna spelas på Globen då, utan att bli Hovet. Ja, då får de nog släppa in lite, exakt. Båda. Eller? Jag har ett förslag, gör is på Tele2 om det blir en sån match. Ingen dum med det. Nej. Fyss i tak. Ja, varför inte? Nej, men i vilket fall, Djurgården hade ju, de var inte utan chanser, men Tobias steppade ju upp. Alltså, det kommer ju också. Ja, men det var ju att han radade upp möjligheter. Nej, jag hade ändå förväntat mig. Ja, det var han någon... räddade ju några gånger, liksom, och det var ändå en så. Ja. AIK var ju bättre, absolut, men... Ja, det är bra målvaktspar och defensiv, så går det långt. Vi måste ta uppgifterna också som sipprade ut kring Anton Blomqvist, att han då eventuellt ska gå till HV71. Mm.
möjligtvis som assisterande först. Då våra uppgifter är att han blir head coach då, att Johan Lindblom försvinner så att han får... Ja, det var liksom min känsla också, ja. Att varför skulle han gå och ta ett sånt, även om det är SHL. Men oavsett vad då, ingen har ju bekräftat eller för den delen förnekat, vilket är typ en bekräftelse. Om det blir så att Anton går till HV71, ser du något givet val här? Hedberg tänkte jag på, som har fått dojan från Örebro. Kan det vara någonting från AIK eller vad känner du? Jag tror att man gör ett liksom lite blygsamt val och flyttar upp Fredrik Stillman som head coach. Jag tror att det ligger kanske lite tiden. Vi hade en praktikant som nämnde Johan Penneborn, det är ett intressant namn också. Men jag tror att man följer lite det här liksom, det man har börjat byggt och befordrar Stillman då. Men är Stillman liksom, är en headcoach-material? Ja, men kollar man på hans CV så har han ju kunskapen. Sen är frågan om han vill, men jag tror att om man, nu säger jag inte att en assisterande går omkring och plockar puckar, men jag tror ändå att med tanke på vad han har gjort, att han gärna skulle vill jag liksom kanske, ja men nu vill jag testa mina idéer. Sen får vi se om Håkan Åhlund kanske kommer tillbaka, vad vet jag. Så det finns ju många, det är en väldigt intressant tränare silly season som väntar oss, för det är många klubbar, Örebro, Leksand, ja det är många klubbar som liksom Djurgården, som inte vet vem ska träna laget nästa år. Tror ni att de vill ha in Sampa som någon slags liksom lärling / andra ass till en början? Tror ni att han är intresserad av en tränarkarriär? Alltså med bakgrunden som en ledande spelare och lagkapten, det känns som att en sån spelare enklare kan hamna ett bås. Jag tänker på David Engblom, gjorde ju det. AIK har väl också haft en historik med Heino Lindberg, att man har varit rätt duktiga på att ta in gamla spelare på vissa positioner då i ledarstaben. Så att det är väl inte omöjligt. Man tänker på sportchefen Pajens bakgrund också i Linköping, att det kanske kan finnas tränarkontakter där som skulle kunna vara aktuellt. Men jag säger Hedberg. Ja. Mest för att jag gillade honom väldigt mycket när vi hade med honom här. Jag håller helt med. Det vore superkul. Han och det vore intressant också om Anton ringde till Johan Hedberg och på något sätt fråga honom, vad kan jag lära mig av den resa du tog från Mora, hoppa upp som första klubb. Ja, men det är samma sak som Anton nu. Så inte han kommer till HV och så får han, alla andra är kvar sedan det här året och så är han den enda som kommer in ny. Jag tror att han ska kräva, om man nu kan göra det som hockeyallsvensk liksom tränare, jag vill bygga min stab, som är min stab runt mig, annars är inte jag intresserad av det här. Men det är väldigt svårt när SHL-klubb ringer och säger att ja, men, vi vill ha dig och ställa de kraven. Det kanske var lite det Johan Hedberg var inne på också, att han i liksom backspegeln hade behövt liksom ta fler möten och diskuterat uppsättningen utav... Han sa till mig att det var nästan kört från dag ett, kände hon. Jaha. Han kom ju in i en grupp som var identisk från förra året. Och då är det svårt, vad ska han göra för något? Och han hade ju då den gamla framgångsrika tränaren som sportchef. Ja, som chef. Ja. Ja. Ja, vi får hoppas att det inte blir, alltså så här, nu kommer det ut liksom ett rykte om att tränaren inte blir kvar och så vidare, så att det inte blir liksom Lex Timrå här nu, även om de har spottat upp sig lite, utan att de fortsätter kanske höra på. Liksom. Nu har ju du varit mer i liksom ett elit omklädningsrum än vad jag har varit, men den känsla jag har att i en fotbollsgrupp eller hockeygrupp så är det så naturligt att man nästa år så är det en ny grupp som jobbar ihop. Ny tränare, ny röst. Man kör, det är den här säsongen. Sedan nästa år, ja men det tar vi då. Ja, synnerligen tycker jag i hockeyn. Det kan ju vara 60-70% av truppen som försvinner. Så att det, ja, vi får se vad som händer med AIK och avslutningen av Hockeyallsvenskan. Vi tar oss till rikets högsta serie, det är ju SHL. Där Frölunda tog en imponerande seger borta mot Skellefteå lördags, vann ju med 3-1. Efter att ha varit direkt svaga mot Timrå veckan innan. Kan dock bli en dyrköpt seger, för det är väl nya skador här, va, som gäller i Frölunda. Rydahl borta resten av säsongen. Halgebach, halvmänniska står det för på, om vi översätter till svenska också. Det är tufft. Sen var, vi fick ju Roma, någon smäll. Det ska inte vara så farligt då, men klart att det är tufft. Det är dags att ringa Lou Eriksson, tror jag, kanske, för Fredrik Sjöström. om de inte gör det nu kommer de ju aldrig göra det. Nej, nu är det ju, nu blir det prestige redan. Men säg att Roma skulle vara borta och så Rydahl. Då är man nere på två centra liksom. Ja. Det är ju katastrof. Och alltså, även om man fick en puck på sig här nu och eventuellt är skadad, men det var ju många som tänkte så här, vad ska ni med honom till? Ja. Alltså, vi har ju snackat om att spelarmarknaden, alltså, den är svår, det är tufft för sportcheferna att värva, men jag är väl två mål och alltså... Ja, han har börjat bra, definitivt, absolut. Så det var ingen liksom dum värvning, men får se, det var väl nyckelbenet. Ja, men som jag hörde igår så var det liksom ingen fara, men vi får se hur det kändes nästa match och sådär. Vilken skelettdel är jobbigast att bli träffad med pucken? Ja. Är det nyckelbenet? Nej, foten, alltså skridskon. Alltså det är fruktansvärd smärta, alltså verkligen.
isande. När tar man av sig skridskon då? Dagen efter eller vad? Ja, typ. Nej, men den ska ju sitta på så länge som möjligt, för sen är det kört. Härligt, då vet vi det också. Vi noterar också, sett till bottenstriden, som är väldigt intressant tycker jag, i SHL, samtliga 6 bottenlag följer ju i lördags. Örebro har ju inte fått den effekten som man såklart önskade när Niklas Eriksson då tog steget tillbaka, nollade igen. Mm. Förvisso mot Växjö, men det var ett överlägset Växjö som nollade Örebro. Mm. Ja, det är liksom 2 matcher är väl egentligen ingenting, men jobbigt för Niklas Eriksson att inte ens liksom få några kassar framåt, även om man torskar. Men vi får väl se vad som händer. Men det ser ju inte bra ut onekligen. Och för laget också, att nu har vi chansen, en ny röst, ja, en ny gammal röst. Nu ska vi visa att vi kan spela hockey, man har säkert haft spelarmöten utan ledare, och så säger man nu kör vi, och så gör man 0 mål på 120 minuter. Men hur tycker du att det har sett ut? Alltså, jag var tvungen att lyssna med dem som kan Örebro bättre, de har inte sett en enda skillnad. Nej. I spelet, och det var någon som sa till mig att ja, men de kanske kör några matcher nu för att hitta vilken identitet ska vi ha. Men jag vet inte om man hinner det så väl. Det går ju så undan. Liksom. Ja, men det jag tänkte säga att tidsmässigt är det inte jättemycket tid att spela identitet på. Identitet ska man hitta på försången. Ja, jag tänker att det mer handlar liksom om de taktiska bitarna. Ja. Att man liksom inte har lyckats förmedla en spelidé som folk förstår eller tror på. Eller att man inte har spelare som är tillräckligt skickliga för att göra det. Niklas vill ju spela mer defensiv hockey än vad Johan Hedberg ville. Så att möjligtvis får vi se att det kanske blir lite typ av Växjö-stuk på det hela. Att man backar hem och sådär. Men det gäller ju att ha ett lag för det också. Jag vet ju inte hur mycket han liksom bygger om laget och så. Men jag tror att det är en stress och press på Örebro. Kanske inte samma som är på 71 som är enorm. Men också lite tid kvar på transferfönstret. När man gör sånt här bit i Örebro kan det vara läge att kanske värva in någon karaktär för att liksom vaska om det här lite grann. Och hitta ny energi på det sättet att man petar in någonting i spelargruppen så att det blir någonting nytt. Ja, i Örebros fall tycker jag att man kan försöka med det mesta nu. Eftersom man har liksom, nu har man bytt tränare och det verkar inte liksom som att det blir så jättestor skillnad. Så man kanske inte har så jättemycket att förlora på det. Typ halvkass men riktigt arg kanadensare. Alltså, du vet, en sån grej. Ja, men som bara åker in och kör liksom, ja, och tacklar ner dem på träningen. Tänker och... du, eller? Vem då? Ja. George Larac. Var ju dock briljant. Ja. Men det var också division 1 hockey. Ja. Han blev ju målkung där. Ni men, ska veta att spelarmarknaden är supertunn, alltså kanske den tunnaste på flera år. Det finns ju många anledningar till det. Och då är också frågan, om man är på marknaden, väljer man att gå till Örebro för att kunna på något sätt slippa nedflyttning? Eller väljer man gå till ett lag som kanske kan gå upp till SHL eller ha chans att vinna någonting? Jag hade ju kikat om jag var på marknaden och var en duktig hockeyspelare att ja, men jag vill ju vinna. Jag vill kunna få en pokal om inte Örebro pröjsar mig superpengar. För då kan jag tänka mig att gå dit och bara rädda upp säsongen. Mm. Ja, intressant. Det lär ju vara en hel del lag i SHL, tänker jag, som sitter där kanske på deadline day och kollar om det dyker upp något mer på marknaden. HV71 kan ju absolut vara ett sånt lag. Du nämnde, Thomas, att det är fortsatt tungt. Det är väl framförallt bortaspelet då, som inte klickar. Nu blev det ju torsk mot Leksand. Och vad tycker du överlag förändringen HV71 har gjort? Har det gett önskad effekt eller har det gett väntad effekt? Tränarbyten brukar ju ge, alltså det finns ju undersökningar på det här all evighet. Ibland brukar man säga att det blir liksom en kortsiktig effekt men inte en effekt på längre sikt. Leksand valde ju också att byta tränare, kan man ju säga, Björn försvann och det vart ju en supereffekt. Men man rycker väl i alla liksom tussar som finns. Men jag tror ju, och vi kommer kanske komma in på det senare, att det blir ändå ett lyckligt slut för HV71 nästa säsongen. Mm. Ja, det ser ju definitivt bättre ut. Men, och Malmö och Örebro har ju dessutom en nedåtgående trend. Så det är väl det som talar för HV. Att de har liksom lyckats hitta den formkurva som de skulle kunna fånga. Medan Örebro och Malmö har gjort liksom tvärtom. Så att, jag tror också att de klarar sig. Mm. Ja, framförallt bortaspelet då. Det är 7 poäng på 19 bortamatcher. Vilket är klart sämst. Och när vi är inne på det, bottenstriden, så har vi gett Thomas Roos i uppgift att se in i spåkulan och sia då om vilka lag som kommer att parkera på plats 11-14 när vi summerar serien. Och vad som talar då för och mot respektive lag och vilka som är nyckelspelare. Lite det som vi gjorde förra veckan där Knäckta fick tippa semifinalparen och SM-vinnaren då.
Plats 14. Här kommer du med en riktig bomb, Thomas Roos. Ja, men nu tycker jag Oskarshamn spelar upp sig de sista 10 matcherna. Jag tror de har vunnit nästan kanske hälften av dem. Sett mycket, mycket bättre. Exakt där, 15 poäng från 10 senaste. Viktor Lindin skadad tillbaka. Müller får käka istid på backsidan. Problemet är ju att det är så svårt att ta in de här poängen. Även fast man har snittat 1,5 poäng senaste matcherna så kommer man inte närmare. Det måste ju vara så galet jobbet mentalt när man kollar på tabellen att men nu har vi vunnit här, men vi är ändå lika långt ifrån säker mark. Och det gör ju att det är nästan mission impossible att ta sig förbi. Ja, två lag som har ju tagit sig förbi då. Så är det. Det är väl runt 10 poäng, va? Upp förbi HV71. Ja, vi har väl någon tabell säker någonstans. Mm. Så finns det de som räknar ut hur många poäng man behöver ha. Det brukar vara kanske 65-66 poäng. Och att få en sån spurt här på slutet för Oskarshamn känns inte rimligt. Ja, och då har du redan flaggat lite för att du inte kommer att sätta HV71 då på den nuvarande 13:e platsen, utan där petar du ner Redhawks. Ja, jag tycker att det ser väldigt yrt ut i Malmö, och de har en del ledare spelare i Pajuniemi som förmodligen har liksom checkat ut. Han är klar för Schweiz, vill inte skada sig. Fundera på nästa säsong om man inte har en superkaraktär, och det vet jag inte om han är, för jag känner inte honom, men jag kan gissa att han går ner på lågvarv när han har sett sitt kontrakt med Schweizerfrank. Men är det verkligen så då? Eller jag tänker samma sak med tränarfrågan. Det beror på, alltså, det är klart om du Christian Sandberg och spelar för AIK och vet om att nästa år ska du spela för HV71, då är klart att du ger hjärnet för klubbmärket då. Men här kommer en finländare, kommer hit första året, klargör bra år och klar för en ny klubb. Jag tror att det är lättare då att andas ut och liksom fundera lite på sådär. Sen har man väl en heder som människa att ge hjärnet på sitt jobb. Men du kanske inte slänger och täcker alla skott som finns. Nej, precis. Du kanske inte får av just en sån här spelare med det där scenariot du beskriver. Du kanske inte får 100%, utan du kanske får 95%, och det kan bli avgörande. Jag är intresserad av det där som talar för just historiken av att trolla sig bort i slutet från de här kvalplatserna. Nu handlar de ju kval mot Brynäs, men under några år innan dess så var de ju mästare på, jag tror de låg sist, och sen liksom halkar de upp på de sista omgångarna. De har varit oerhört bra på att klara sig kvar. Nu var det med Sylvegårdbröderna. Jag vet inte, de betyder någonting att de bara gav hjärnet där i det här laget. Men vi får se. Det var ju lite så som man sa om Brynäs en massa år också. De var ju mästare på att slippa kval eller åkte aldrig ut, men till slut så åkte de ju ut. Vi får se om det är klockan klämt där för Malmö, eller om de lyckas ha den här, på något sätt, någon så här Redhawks-ådran i sig. Mm. Så Oskarshamn mot Malmö då i negativt kval. Lagen som ändå kommer att vara nära att hamna i den situationen enligt Thomas Roos är Modo då på en 12:e plats. Mm. De har ju lite poäng till godo. Men också allt att vinna. Det är ju en nykomling. Alla räknar med att de skulle komma på 13 eller 14. Och det kan väl hjälpa dem. Sen så är det en ganska rik förening. Det finns väldigt många runt omkring laget som är villiga att pynta in pengar. Och det är ju nu, vad är det, 18 dagar kvar, eller lite mer. Det är lite mer 24 dagar kvar innan deadline-fönstret stänger. Så jag tror det kommer hända det saker, speciellt nu när man sparar pengar på Roma. Kanske ska värva in en ny målvakt, för det har inte sett bra ut med antal mål där. Och vem ska de hitta? Det är frågan. Jag tänker att det kanske kan finnas ändå klubbar i Hockeyallsvenskan som börjar sälja av lite dyrare kontrakt. Antuna, Västervik brukar ju vara sådana klubbar. Henrik Radin, sportchef för Modo, har precis varit över i Nordamerika. Han jobbar ju för Colorado Avalanche organisation, så att det kanske finns något lag i Colorado Eagles då, AHL, där som man kan värva. Modo alltså är alla högsta grad inblandade, och så även Örebro som vi har pratat mycket om, på tal om negativa trender och så vidare. Får vi upp Örebro? Hallå? Tackar. Jag tycker ju, precis som jag skriver, att laget är bättre än vad man kanske har presterat hittills. Sen handlar det nog om det här mentala spelet, att det går dåligt, alla skriver ner dem, det är banderoller när man kommer hem från en bortamatch. Det blir en press och stress över dig. Det är ju det som man kanske tar in en mental rådgivare. Har du jobbat med en mental rådgivare någon gång, eller? Ja, men det har jag. När jag gick i skolan så fick vi det. Alltså jag gick på GH då. Men det var ju, jag hade såhär, om man är elitidrottare så fick man tillgång till det. Jag funderar på vilka lag det funkar för och vilka liksom individer det funkar för.
och sådär. Ja, om det är läge för Örebro som har allt emot sig nu, noll gjorda mål, hur gör man för att vakna upp på morgonen och tänka positivt? Jag tror man måste vara öppen för det också. Alltså att göra typ en förändring tillsammans istället för liksom hos sig själv. Alltså man måste jobba med sig själv också, men det är väl viktigt att komma ihop som grupp. Ja, vi får se helt enkelt. Vi har lite andra news också som jag tyckte var intressant. Rögle som ändå gör skilsmässa med Thomas Grégoire. Och han blev klar då för den serieledarna i Schweiz, Fribourg. Ständigt detta Schweiz. Ja, precis, precis, precis. Ja, men de är ju bra, de plockar ju in alla importer som finns. De vet ju om att marknaden är jätteskral. Nu ska man veta att Grégoire är ju, han var jättestor i Finland, var han. Jag vet inte om man ska jämföra honom med kanske Pudas i SHL, hänger med? Alltså, han har jättestatus, så att det här floppade i Rögle och SHL, det är ju lite märkligt, men Rögle har haft en speciell säsong, man tog in Ekestål nu också, så att det vart ju, de kunde inte ha kvar den där backen, de var tvungna att peta bort någon. Och då vart det liksom Grégoire då. Och han har inte sett bra ut, och sen kanske man ska, ja, men Rögle har inte haft tid att ge honom mer tid. Det vart ju ett bottenlag snabbt för Rögle, och då blir det panik. Så är det. Jag hörde mitt öra att vi ska ha med oss morgonens sista gäst. Ja, det är ju en återvändande och härlig och trevlig gäst. Thomas Tjomme Johansson. Hur är läget där borta i Leksand? Jo, men nu har det börjat ordna upp sig. Det var ju svinkallt här några dagar, men det går rätt fort från minus 27-28 till plus 4. Så att nu börjar man värmas upp igen. Är du som mig en människa som inte uppskattar de här minusgraderna? Nej, det är väl bättre att det är lite minusgrader än att det är massa slask och elände. Men det behöver kanske inte vara 29 minusgrader. Det kan vara kanske 4-5. Jag noterar, eller det vi har pratat om tidigare också mycket i Hockeymorgon, är ju spelare som försvinner liksom mitt i säsongen, nyförvärv. Intressant att veta, som sportchef, när känner du själv att liksom måttet är rågat? Hur många matcher behöver du innan du känner att bara aj, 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 det här blev ingen bra signing? Ja, och ofta, jag brukar ha rätt stort tålamod, men det blir oftast en helhet. Det blir liksom hur personen ter sig. Vi hade ju till exempel John Quinwell som var en sån person hos oss, där efter ett tag så märkte man att han var inte riktigt mottaglig för det vi ville göra. Och då ger man ju kanske 3 månaders liksom möjligheter, och när man till slut kommer till en vägs ände och känner att det här kommer, liksom, det kommer inte bli någon förändring och det kommer inte att gå, då behöver man ju kanske sätta ner foten och göra någonting och agera. Så att jag har rätt stort tålamod, men det blir en helhet för spelaren att kunna ta till sig det sättet vi tränar på, det sättet vi vill göra, hur vi vill spela, hans roll och såna saker. Därför behöver man ge det lite tid också, och sen märker man om spelaren är benägen att förändra sig, att jobba mot det vi vill, eller om man inte är. Då i Johns fall så var det väl lite så att till slut kände jag att nej, det här kommer liksom inte gå, det kommer ta mycket mycket mer energi än vad det kommer att ge, och då får man ju göra ett avslut i sånt fall. Vad kan det exempelvis vara för förändringar som klubben vill se? Är det liksom speltekniska detaljer, eller är det mer hur man kanske sköter sig utanför isen och så vidare? Nej, men det är väl allt egentligen. Vi i Sverige, vi tränar ju på ett speciellt sätt. Jag tror att många som kommer till Sverige är ju inte vana vid den typen av upplägg vi har. Vi spelar ju nästintill bara 2 matcher i veckan. Det gör ju att vi kan träna väldigt bra under tiden. Och många av de här nordamerikanska killarna som kommer till oss, initialt i alla fall, är ju väldigt mycket att de ska bara vara fräscha till matchen och göra allting för det. Medan vi kanske ser saker och ting över 2 månader, 3 månader, där du har ett lag i augusti. Men du vill ju förflytta det laget så att det är betydligt bättre fram i mars, och då bör man också chippa in mycket träning. Och det är mycket sådana där detaljer som i slutändan sen kan vara avgörande för om spelaren passar in eller inte. Så det behöver inte alltid bara vara saker och ting kring spetskompetenser på isen eller att de misslyckas med någonting sånt. Så att, och sen kan ju trivseln vara en annan faktor hos en spelare. Man kanske inte trivs i den orten man har kommit till, en stad där man bor i, familjen kanske inte trivs och sånt. Det kan ju också vara lite svårt ibland att veta innan, men det finns lite olika parametrar som man behöver titta på. Hockeymässigt då, seger senast mot HV71, vad tar du med dig från den matchen? Inte så jättemycket. Jag tycker vi under en längre tid har inte spelat så som vi vill spela. Jag tycker vi har börjat fuska med en del grejer, och tränarna är på de sakerna också, så att
Jag tycker vi har kommit undan lite enkelt här i några matcher, förutom Växjö borta där vi åkte på en riktig käftsmäll. Men jag tycker HV hemma är inte heller någon superföreställning från våran sida. Så att vi har lite att jobba på för att hitta tillbaks till där vi var kanske för 2 eller 3 veckor sedan. Ni gick ju också ut med nyheten inför nedsläpp att ni hade signat 3+1 nio år med Max Verno. Och innan har ni också haft lite kreativa sätt att liksom tillkännage vilka ni förlänger med. Jag tänker på Jon Knuts och Claes Olsson och så vidare. Hur mycket ligger du bakom liksom regisseringen av de värvningarna och hur de presenteras? Jag vet att det är du som är bakom värvningen, men hur de presenteras liksom. det släpper jag över till de som är betydligt bättre än mig på att göra de där sakerna. Jag brukar oftast bara få hänga med och få frågan om jag vill vara jultomt i en julkalender eller om jag vill vara med på något annat sätt. Men ibland måste man också bjuda lite på sig själv och på något, ja, men bidra lite också till både skratt och lite snack runt omkring sånt där. Så man får vara en skådespelare och en statist. Men det är vår fantastiska medieavdelning som står för de här fiolerna och presenterar spelare. Ja, men det tycker jag ni gör väldigt bra i alla fall. Men vad var det som låg bakom det här långa, eller lite längre i alla fall, kontraktet med Max? Ja, men Max har ju, dels så kom han ju till oss från Oskarshamn och hade ju en fantastisk säsong och for ju över till Nordamerika där det var en väldigt hackig säsong för han. Både spelmässigt, skademässigt och träningsmässigt. Och det vi ser i Max det är att han behöver ha lite tid för att bli kanske den supermax som han var förra gången han var här. Det är lite svårt, jag tror han är 3 i vår interna poängliga. Han gör ju sina poäng, men det finns mer att plocka ut. Och då kände vi att Max är en spelare som behöver träna. Han behöver få kontinuitet, han behöver få känna trygghet. Och då kommer vi få ut ännu mer av Max in i framtiden. Så att på så sätt tyckte vi också att det var väldigt lämpligt med ett längre kontrakt. Just för att hitta de möjligheterna för honom att växa tillbaks till den Max innan han får över till Nordamerika. Matt Cato, i vilken match presenterar du hans förlängning? ja, vi är inte riktigt i mål där ännu, så vi får väl se. Vi får avvakta lite grann. Jag säger ingenting förrän jag har en signatur på ett kontrakt. Men positiva dialoger med Matt. Och Matt gillar Leksand och vi gillar Matt. Så att vi hoppas och tror att vi kommer att nå i mål inom kort med honom också. Hur enkelt eller svårt är det att liksom vifta bort andra SHL-klubbars intresse kring då exempelvis Matt Cato? Nej, men det är väl alltid svårt då, och när andra kommer och lockar också. Det är ju viktigt att vi under de åren som Matt har varit hos oss har presenterat Leksand på ett väldigt bra sätt som gör att man trivs och känner att det här är ett bra ställe att vara på. Då kan det krävas ganska mycket ekonomi om man ska riva upp de delarna för att dra vidare. Så länge man inte är sugen på ett annat äventyr i livet, då kanske det inte krävs riktigt lika mycket. Men jag tycker ändå att vi har under en längre period presenterat Leksand för både Max och Matt och alla våra spelare på ett väldigt positivt sätt. Och att de ska trivas, att de ska känna att de utvecklas, att de har en bra roll i laget och självklart så att det ska vara en bra ekonomi i grunden. Men då kanske i slutänden de andra klubbarna måste locka med ännu mera pengar för att det skulle kunna vara intressant. Stämmer det att Cato ville köpa hus i Sågmyra? Nej, inte köpa, men inför, jag tror att det är 2 år sedan, då han träffade en tjej som bodde i Falun. Och då ställde han frågan till oss om det inte gick att hyra någon lägenhet i Sågmyra istället så att de kunde åka halva vägen var. Och ni ja, du Rosen som känner till Sågmyra, du var nog lika förvånad som jag att han ville sätta sig där. Ska du beskriva lite för våra tittare hur... Det finns inga lägenheter i Sågmyra eller? Ja, det finns säkert någon då. Jag vet att det finns faktiskt en lägenhet ovanför PRO-huset där som min gamla vän Thomas Lind hyrde under många år. Men hur beskriver du Sågmyra, Tjome? Ja... Hur beskriver jag Sågmyra? Det händer väl inte så jättemycket i Sågmyra. Det finns kanske inte så jättemycket att göra. Man blinkar. När man kör in i Sågmyra så finns det säkert någon skylt som säger välkommen till Sågmyra. Så blinkar så står du välkommen åter. Det är väl ungefär så man kan beskriva Sågmyra. Men det är ett vackert ställe. Det är fint där vid vattnet och hela paketet. Men det är en stökig väg att ta sig dit. Det är krångligt och framförallt vintertid så är den vägen otroligt jobbig
åka på. Så att vi avrådde honom starkt från att sätta sig i Sågmyra, vilket han till slut förstod också. Sedan måste vi liksom skingra dimman här runt Lukas Vejdemo. Vad är det för fel på honom? Och när kommer han tillbaka? Ja, men Lukas, jag har goda förhoppningar att Lukas ska kunna spela på torsdag. Så vi får väl se lite grann hur veckan går, men allting har gått åt rätt håll. Lukas fick en smäll i ryggen som egentligen stökade till det lite med någon nerv som låg och behövde lugna ner sig, och den strålade ner i benet och ner i foten, så han tappade lite kraft i foten. Och innan han har fått tillbaks all kraft i foten så har det gått en tid, för den där, ja, jag kan ju inte exakt de medicinska delarna i det här, men den delen har i alla fall behövt lägga sig, den inflammationen har behövt dämpas, och det har den gjort rätt kraftigt här senaste tiden. Det kan ta allt ifrån 2 veckor till 5 veckor med en sån här grej innan det löser sig, men nu verkar det som att träningen igår gick bra. Vi ska se så att träningen idag går bra, och om allting flyter på så hoppas jag att han är redo för spel mot Luleå på torsdag. Och Martin Karlsson har ju varit borta liksom hela säsongen och gjorde väl comeback här mot HV, va? Har jag för mig. Och, ja, Linköping var han nu. Ja, Linköping, just det. Ja, och hur ser ni liksom på hans roll i laget? Hur viktig är han att ta tillbaka? Och hur kommer ni liksom matcha in honom nu när han ändå inte har spelat på hela säsongen och det är ganska hög konkurrens? Martin behöver ju få lite tid. Martin är ju en otroligt nyttig spelare för oss och har ju mestadels tillbringat tid i våran fjärde lina och dödar en del utvisningar och sådana saker. Så att det är otroligt viktigt för oss att få igång Martin, som blir ett litet lok i den kedjan framöver. Så där får man ha lite tålamod också, om inte alltid prestationen är på plats. Men det Martin har gjort, han är ju exemplarisk i rehabilitering och förberedelser och såna här saker. Så att rent fysiskt så är det absolut inga konstigheter med Martin. Däremot så kan man ju behöva med timing och att komma in i matchtempo och hitta rätt lite där. Så att där behöver han nog ha lite tid. Men off-ice så är han ett A-barn deluxe. Det är ju lite drygt 3 veckor kvar till transferfönstret stänger. Kan vi förvänta oss en hel del aktivitet på ut- och insidan i Leksand, eller sitter ni rätt nöjda som läget är nu? Ja, det som kan hända är ju alltid den risk man har att man drabbas av skador. Men i övrigt så tycker jag vi har en fantastisk grupp. Vi har jobbat tillsammans ett helt år. Vi har satt ett grundspel. Vi går bra, vi spelar bra. Känns inte som att det finns de orosmolnen på våran himmel att vi behöver ge oss ut på marknaden för att vi skulle kunna tro att vi ska bli ännu bättre med att börja stöka i våran grupp. Så att händer inte så mycket kring skador eller någonting annat, så kommer vi nog inte göra sådär jättemycket. Men du har bara 7 backar just nu. Är det rimligt att gå in med 7 backar i ett långt slutspel? Ja, vi har ju egentligen 9 backar. Vi har ju Fred som är utlånad till Mora. Lindholm är på väg tillbaka. Han spelar väl om förhoppningsvis någon dryg vecka. Vi har Lukas Lagerberg som är i Tingsryd. Så att jag känner liksom ingen oro för det inför framtiden. Det gör jag faktiskt inte. Hur funkar det med Lukas? Kan man kalla tillbaka honom, eller hur ser det avtalet ut? Han är ju utlånad, så en dialog med Tingsryd så har vi absolut möjligheter att få tillbaka honom om det skulle bli en sån kris. Sen hänger det väl ihop lite grann också med hur Tingsryd går och vad de hamnar i tabellen. Och i Lukas säsong över så kommer han ju direkt komma tillbaka till Leksand. Och ni är ju 3 som sagt i SHL, det är ju jämnt, men mentalt är man, eller du för din del, lite liksom snegla på slutspel redan, eller vågar man inte göra det i sånt här läge? Nej, men vi har ju satt oss i en bra position för att verkligen vara med i racet kring topp 6. Sen är det ju jämnt, och får du 2-3 förluster så då halkar du ju direkt ner i tabellen. Så att det gäller ju att vi håller uppe vårt spel. Då har vi alla förutsättningar att vara med där uppe där vi ligger nu. Och framförallt att vi kan ta en topp 6-placering. Men vi får absolut inte sätta oss ner och tro att allting bara kommer lösas, utan vi måste tillbaka på det spåret vi har varit på stora delar av den här säsongen och fortsätta jobba på det och inte hamna lite där jag tycker att vi har hamnat nu. För förr eller senare kommer det bita oss där bak, utan vi måste hitta tillbaka, och då har vi alla förutsättningar att faktiskt vara med och tävla riktigt högt upp i tabellen.
Härligt Thomas, alltid trevligt att prata med dig. Jag ser fram emot videon med dig när Matt Kaito är signad. Kanske kan sjunga lite eller något. Jag måste ju spela in i Sågmyran. Ja, exakt. Vi får väl i sånt fall hitta på någonting där ute i fabriken Sågmyra. Ja. Härligt Thomas, och lycka till framöver, och tack för att du var med i Hockeymorgon då. Vi säger tack till Thomas. Leksand spelar ju igen på torsdag, upp till Luleå. Där vann de väl senast också, tror jag, med 4-1. Vi kan väl ta en titt då innan vi rundar av på kvällens SHL, och för den delen också torsdagsmatcherna. Vi börjar väl med kvällens bataljer. Så fort Thomas har stängt av luren här så ska vi få upp en skylt. Titta, där kom den. Örebro-Frölunda. Ska vi se om det blir ett mål då, i alla fall för Örebro. Luleå-Växjö och sen då Färjestad mot Timrå. Vad kikar ni på? Örebro-Frölunda kommer jag kolla på. Det är väl lite så. Man, tyvärr så funkar vi väl lite så, många av oss här, att det är den här bottenstriden som fascinerar. Och speciellt när lag går dåligt, de har bytt tränare. Då vill man liksom käka lite popcorn och kolla på att kan de göra mål nu, eller vad händer? Ja, men det är framförallt intressant verkligen att typ djupanalysera, sen som bara kolla på Örebro och se liksom vad de gör eller inte gör i varje byte, när man har liksom någonting att liksom sätta det emot, att nu är det ny tränare, nu förväntar man sig någonting. Ja, vi vill ju också 3 raka segrar. Mm. Vi har en mini Kempe-effekt där. Han lämnade ju laget och nu har ju Luleå börjat vinna. Aha. Ja, det där var en intressant skilsmässa, minst sagt. Vi ser på torsdagens fulla omgång. Och någon har skrivit i mitt papper länsderby, Timrå Modo. Det måste skilja 76 mil. Sillströmmens derbyt. Ja. Derbyn är lag från samma stad. Hur många gånger ska jag behöva berätta det? Läns. Det blir till läns för din skull, tror jag. För att ska vi gissa hur många mil det är mellan Timrå och Övik? Jag tippar på 68. Nej, mellan Timrå och Modo. Det är inte, Många 68 mil. Nej, vad fan. Du är Norrland är stort. Va? Alltså, gud. Okej, 18 då? Ja, max. Jo, 18 kanske. Mm. 15. 15 tror jag. Okay. Redaktionen sitter säkert och går. Ja, vi ser väl som rätt. Ja, jag säger 10. Ja, okay. Det får vara ett länsterby då. Nu får ni ta upp Google Maps där inne. 14, ja, då får du rätt. Ja. Tack. Och delad sista plats på mig och Ros. Ja. Eller för sig, jag det behövde sägas. Det är jag som ska skämmas. Vad tar vi med oss mera från torsdagsomgången då, förutom det stekheta derbyt mellan Timrå och Modo? Linköping-Växjö är en toppmatch. Orkar Linköping och liksom hålla sig kvar där uppe, topp 4. Växjö är också intressant att se. De vinner ju på sådana här otäckt disciplinerat sätt hela tiden. De har ju också match även ikväll då, men de orkar säkert studsa upp på torsdag också. Luleå-Leksand också kommer bli intressant. Alltid bra matcher. Så är det. Mycket intressant hockey att blicka fram mot idag tisdag, och full omgång alltså på torsdag. HV71